Hej allihopa och välkomna till den här videon. Idag ska vi göra någonting väldigt, väldigt speciellt här på YouTube. Vi ska smaktesta nya chips. Idag på hemmakväll, på vägen hem från jobbet, så såg jag de här nya chipsen. Estrellas Crispy Bacon and Sour Cream. Vad fan heter de vanliga? Sour Cream and Onion är min favoritsmak när det gäller chips. Och nu har de här kommit då. Crispy Bacon and Onion. Nej, Crispy Bacon and Sour Cream. Estrella är också mitt favoritmärke när det gäller chips. OLV har många goda smaker, men jag tycker att Estrella har de bästa smakerna. Jag brukar göra så här om jag ska testa nya märkena. Då köper jag helt enkelt Sour Cream and Onion för att testa det märket. Nu har jag det som en referensram då. OLVs Sour Cream and Onion jämfört med Estrellas Sour Cream and Onion. Och då är Estrellas mycket godare tycker jag. Den smaken är väldigt så här intensiv och mycket godare jämfört med OLV. Så... det här blir intressant. Min andra referensram nu, det är när det gäller baconchips, då är det väl Filmstadens baconsnacks, biosnacks. Där finns det ju bacon och grill och även sour cream and onion. Det är det jag tänker på när jag tänker på baconchips. Så nu får vi se hur Estrella gör baconchips jämfört med blandat med sour cream. Ja, det luktar typiska baconchips. Det luktar biosnacks. Eller sån här. Man kan ju köpa storpåsar på ÖB och sånt, va? Baconsnacks. Nett och nett också, va? Ja, det luktar verkligen. Det luktar bara bacon. Jag får ingen sour cream and onion lukt alls. Men det är ju inte någon onion på den här. Det är ju liksom bara lite gräddfil på den. Gräddfil och bacon. Det luktar bacon. 100%. Då får vi se. Första testet. Inte illa. Intensiv eftersmak. Det smakar definitivt vanliga jäkla baconchips. Men det är mycket krispigare och godare jämfört med sådana där biosnacks. Och det är jättefin krispighet, precis som vanliga räfflade Estrella chips. Och det var en väldigt fin intensiv smakexplosion där på slutet. Som eftersmaken. Det kanske var gräddfilen som kickade in, jag vet inte. Vi tar ett chips till. Det här var goda. Väldigt fin baconsmak. Jag vet inte om det är gräddfilen som påverkar smaken, men det är någonting som är... det är någonting som höjer smaken jämfört med vanliga biosnacks. Så det kanske är, antingen så är det krispigheten, eller så är det bara gräddfilen, jag vet inte. Eller om det fan är oljan eller, ja, oljan eller krispigheten, frityroljan, någonting är det. Väldigt bra kombination. Gräddfil och bacon. Gott. Ja, jag rekommenderar dem. Goda. De här får fan 4 av 5 chipspåsar. Det får de. Det var jättegott. Det var gott. Mycket godare än tråkiga biosnacks. Och när jag köper biosnacks, då brukar jag inte köpa bacon. Jag brukar köpa sour cream eller grill. Sen finns det också de här typiska marknadschipspåsarna som jag och min tjej kallar det. När man går på marknader och sånt så finns det ju vanligtvis så här stora färggranna påsar. Med baconsmak och så finns det liksom chili-smak och sour cream-smak och allt möjligt. Och de tycker jag är väldigt goda. Men det här, de är godare än biosnacksen. Men de här var ännu godare ändå. Den här videon är inte sponsrad, men de här chipsen finns, vad jag vet, på Hemmakväll. Och jag vet inte om de finns någon annanstans, det kanske de gör. Men Hemmakväll brukar ju få första så här smakprovsversionerna av saker och ting. Eller om vi kan få smakprovsversionerna på saker och ting via Hemmakväll. Innan de kommer ut i fler butiker. Så har det ju varit förut. Jag vet inte alls om det är så nu, men... de finns på Hemmakväll. Kanske på ICA, Coop, Willys, Lidl, Netto. Det fan vet jag. Ja, okej. Okay. Det var det. Tack så mycket för att ni har kollat. 4 av 5 chipspåsar. Tummen upp. Prova dem. Jag rekommenderar dem. Ha det jättebra tills nästa gång. Tack för att ni har kollat. Hej då.